Yeah.
ska möta två herrar som heter Gabriel Fors och Björn Hedström. Gabriel som med gruppen Blond och låten Bara hon älskar mig vann 97 i Göteborg. Och Björn Hedström, han deltog i festivalen 95 med låten Du är drömmen. Du är drömmen jag dröm. Du är drömmen jag dröm. Ja. Och du har också jobbat mycket nära Carola. Lök och en pitepilt med pitepant. Ja, visst. Vem är denna man? Frågar jag Björn och Gabriel. En baggis. Ja. Det var orättvist. Pitepalt. Ja, jag vill ha rökt lök med pitepalt. Med Tore Skogman kanske. Det låter ju lite sånt. Nej, feeling. Eller Jokkmokksjocken och så här. Pitepalt är ju... Nej. Jag tyckte jag hörde rätt svar. Vad sa ni? Tore Skogman. Ni sa Tore Skogman, eller? Yes! Vad som händer i publiken? Ja, det händer någonting väldigt spektakulärt i publiken. Kan ni de går, minnas kanske. Det? Kanske börjar gå. Det är så typ på går. Här gäller det kanske att chansa. Det var så nyligen. Ja, det var nyligen. Och det här var faktiskt en händelse som många fnissade lite åt. Jag är helt nollställd. Chansa. Nej, jag vet inte. De ställer sig upp, allihop. Ja, det var inte det. Björn har skrivit... Nu snackar vi. De har skrivit Blue Blues. Ja. Ett gott försök skulle jag säga. För namnet var nämligen Blue Swede. Oh. Så det blir ingen poäng. Bengt Palmer så står det även där. Alltså det är märkligt vad de där två herrarna förknippas alltså ihop. Bengt. Det måste vara ja. Bengt Palmer. Ja. Då säger jag så här att det var Peter Himmelstrand. Aha. Mm. Och där står det Miss Saigon. Ja. Det är bra. Det vet ju alla. Ja, det vet ju alla. Så att det, vet inte det. Där blev det faktiskt noll. Det jag vet är hemlighet. La la la, jag har da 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 da. Nej, jag har ingen aning. Så där va? Nej, jag tycker att ni ska sjunga nu. Ingen vet, hemlighet. Nej, nej. Det är kolsvart. Kan du, ja. Det är svart. Kan vi refrängen? Ja. Det är det. Det är gamla klassiker. Riktiga... Jag tyckte han i mitten såg ut som Niklas Wahlgren, men det var det inte. Kom vi fram till. På fråga ett svarar vi då Ingemar Hörberg. Ingemar Hörberg. Mm. På fråga två vet vi inte. Och på fråga tre... Banjo. Nej, kan man ta hjälp på publiken? Så här var det nämligen att det var... Ryttargårdskyrkan i Linköping. Här är vi i full färd med att sjunga andliga sånger tillsammans. Och är det så att du känner igen någon sång så är du självklart välkommen att vara med oss och sjunga. Johan Olof Wallin, som har skrivit en av texterna i nästa medley, var domprosten från Västerås som skapade 1819 års psalmbok. Och i vår nuvarande psalmbok så har han skrivit inte mindre än 76 psalmer. Och de mest kända är väl ändå Den blomstertid nu kommer, Ett barn är fött på denna dag och Var hälsad sköna morgonstund. Och apropå morgonstund, finns det något härligare än en tidig morgon när solen lyser från en klarblå himmel? Här kommer ett litet morgonmedley så att vi ska kunna njuta av de tidiga morgontimmarna. Luffarens frihet är kanske någonting som vi alla drömmer om ibland. Jag vet inte hur många luffare som tittar på det här programmet, men vi har faktiskt valt en sång som riktar sig just till de hemlösa. En luffare kan ju också bli trött och känna sig sliten, trots att han inte har något jobb att gå till. Ingemar Olsson, en av våra mest kända trubadurer och låtskrivare, har ägnat en tanke åt dem som vi ibland kanske inte riktigt tycker passar in i vårt tillrättalagda samhälle. Glöm din oro för imorgon. Låt imorgon bära den. Och ladan står där hela natten. Ge dig skydd mot köld och regn. Vila dina trötta fötter. Vila dina trötta fötter. Vandringen har varit lång. Så lång. Luta dig tillbaks i handen. Luta dig tillbaks. Jag
gammal, rocken sliten. Och folk behandlar dig hur de vill. Men du är älskad mitt i skiten. Himlen, vad jag vet. Men alla har väl nog en föreställning av hur den ser ut. Och bilden den varierar nog ganska friskt beroende på varje människas egen livssituation. Himlen kanske är den dröm om det liv som vi alla skulle vilja leva. Hur som helst så är det ju upp till var och ens tro och fantasi. Och fantasi, det är ju förmågan att kunna se sånt som man ännu inte har upplevt. Vi är tillbaka igen nästa vecka med ett nytt Sjung min själ. Ha det så gott tills dess. Jag som är och ska alltid